Nej, hör nu din stora knasboll. Jag är en prins och jag kan inte stanna här. Jag är ute på en heroisk färd till den gyllene fjädern. Nej, nej, det är en gyllene örnfjäder. Nej, det är bra, tack. Orm ingår inte i min bil. Nej, absolut inte! Lyssna du, din... Det här är absolut inte okej! Jag säger det bara en gång. Om du inte slut... Så berättar jag det här för min pappa! Vad håller du på med nu då? Nej, jag vägrar att bli rapad! Jag är en stor pojke! Tro inte att du kan... Allihopa, lyssna på mig! Prins Ivandhoe lever och mår bra, men behöver vår hjälp. Är ni med mig? Låt dem få sörja i lugn och ro. De har nyss med sina grönsaker. De var så mycket mer än bara det. Ja, det var de. Och vet ni vem som förstod det? Prins Ivandhoe. Han satte sitt liv på spel, så nu hämtar vi hem honom. Det är vad de hade velat. Han har rätt. Hönan måste betala för det den gjort. Den förstörde vårt hopp inför skördefestivalen. Ja, nu plockar vi den där hönan. Ursäkta, Harold. Så menade jag inte alls. Det är bara grävningsuppdrag. Ingen behöver plockas. Plocka den! Koka den! Och krydda sen med lite paprika. Va? Åh, nej, Bertram. Vad har du ställt till med? Var är jag? Just det. Jaha. Så ja, stora eldsprutande höna. Alltså. Ja, gärna för mig. Alltså, du är inte så pjåkig bakom allt det där. Va? Oh, ja, jag förstår. Va? Vad är det för himla oväsen? Hallå! Vi slår din oskad! Där är den! Ta den! Lugna ner er enkla bönder! Jag försäkrar att jag är helt oskad! Det struntar väl vi i! Den elaka hönan förstörde våra grönsaker! Hon är inte elak, bara missförstådd! En hönsmamma som letar efter mat och sina enorma ägg! Tänk på unge Theodore och Gertrude. Ni vet precis hur det känns att vilja det bästa för sina småttingar. Forcera halsen! Åh nej, de löper amok! Löper amok? Jag ska visa hur man löper amok! Så jag lilla hens mamma. Allting kommer att ordna sig. Vi slår. Du store, ett sånt gigantiskt ägg. Jo, man kan ju räkna ägg till gårdens skörd. Och? Var det den skördefestival ni ville vinna? Åh! Hon väger mer än 60 kilo! Ha! Nu brädar vi de dryga åsnorna och deras stora morötter! Åh, lovad var det den här excellenta hönan! Första priset går till jätteäggen! Och så har jag på ett heroiskt sätt räddat ännu en dag. Och en höna också. Ja, min sanne